Ystad! Välkomna Ystad till en ny liten video på den här kanalen. Idag ska vi köra er vackra stad. Vi fortsätter resan i Sverige. Om ni har missat så kör vi alla städer i hela Sverige. Och det finns ganska många städer om ni inte förstod det redan. Det kommer ta ett tag, men vi har kommit typ kanske 50 städer in. Och nu är vi i Ystad. Jag vet inte om det är någon som har kommenterat att vi ska köra Ystad, men jag var lite sugen på att köra Ystad. Ystad ligger ju, som vi alla vet, långt ner i Sverige. Det ligger, om vi drar upp kartan, längst ner till och med. Och det är en, ja, vad säger man? Är det en hamnstad? Nej. Jag vet inte vad man säger. Det kanske är en hamnstad. Hamnstad. Hamn. Skitsamma. Det ligger långt ner. Det är lite som samma vibe som Trelleborg kanske. Det kanske är jättekontroversiellt. En sak man aldrig säger i Ystad. Men nu sa jag det. Som den stockholmen jag är. Vi ska hitta det här stället som vi har dragit upp här. Och se om vi klarar av. Okej, här har vi lite Ystadbor. Trevligt, trevligt. En sån här onsdagspromenad kanske är på gång. Ser ut som det. Där har vi då Skånetrafiken. Intressant. Kul att se det. Jag trodde de var gröna. Kanske de är i Malmö men inte i andra delar av... Ja. Vad har vi då? LED-centrum. P-LED-centrum. Okej. Här har vi då en gul. Jag har aldrig sett en gul namnskylt. Alltså gatunamnskylt. Vad sjukt. Eller ja, det kanske inte är så sjukt. Men vad har vi då? Norrvärnsgatan. Okej. Det här känns ju väldigt centralt på något sätt. Typ, alltså här. Eller ligger det lite utanför kanske? Vad heter det? Norrvärnsgatan. Där är vi Norregatan. Norrvärnsgatan. Alltså det borde vara så lätt att hitta att vi kan hitta det så här. Nu försöker jag inte vara liksom kaxig, men lite kaxig. Jag tror inte att jag behöver hitta någon mer i det jag försöker säga. Man vet aldrig. Här har vi då Lille Heidegatan och Heidegatan. Det är ändå så här, det känns ju lite flex att bo på stora liksom Heidegatan. Tänk att bo på Lille och så har man liksom en som heter bara vanliga. Jag hade blivit otroligt svartsjuk. Jag känner att jag måste hitta det nu, för nu har jag sagt att det är jättelätt. Ah, nej. Men vad fan, vi borde vara, eftersom det står parkering, alltså centrum, borde det vara här någonstans. Här skulle det kunna vara. Nej, det var det tydligen inte. Ja, okej. I admit defeat. Jag erkänner, jag kommer inte kunna hitta det här. Här har vi en större gata, Kyrkogårdsgatan. Det måste vi kunna hitta. Eller är vi i fel stad? Kyrkogårdsgatan. Det här känns ju som en stor gata. Så att alla där hemma. Jag har aldrig varit i Ystad. Och därav är det lite svårt. Men det känns som att det här borde alla kunna. Kyrkogårdsgatan. Norrvärnsgatan. Var det inte där det stod? Vänta lite här. Vi måste kolla. Tillbaka till tanterna. Norrvärnsgatan. Snyggt. Då går vi tillbaka till start. Och Jesus Kristus var långt bort. Här står det Skottegatan. Och sen då? Var det hit vi åkte? Vad står det där? Någonting Södelvägen eller något. Döbensgatan kanske. Ja, så då kanske vi är där, tänker jag. Spontant. Vi går tillbaka till start. Jag blev förvirrad. Så då åker vi en till och då är vi Gustavsgatan. Va? Oj, vänta, va? Hur kan man vara så förvirrad i en runda? Jag vet inte. Det kanske var... Oj, jag är jätteförvirrad. Här hade vi Döbelsgatan. Och sen om vi åker andra hållet. Det här borde ju vara Kofotsgatan. Oj, men vänta, då är vi ju här. Alltså jag är så otroligt förvirrad om ni inte har märkt det. What the hell? Jag tror att jag vet var vi är nu. Men det är väldigt konstigt. Det här måste vara rätt. Vi måste vara där. Ja. Jag är 99% säker på att vi är där. Men det är... Okej, vi gissar på det där. Okej, är jag lite... Är jag dum i huvudet eller är det där fel? Nej. Det där är sjukt. Jag har aldrig varit med om en så fel liksom placering. Kolla vad sjukt. Vad fan är det här? Okej, vi måste säga att det är fel. Jaha, man får inte säga att det är fel plats. Okej. Men ja, vilken dryg. 38 meter fick vi där. Vi går vidare till nästa runda. Jag tycker ändå att jag placerar den rätt. Ni får kommentera. Ni får debattera i kommentarerna om ni tycker att jag fick den rätt. Nu kör vi nästa runda. Ja, okej. Då är vi här. Vad står det här? Centrum Lasarett. Lasarettet är ju här. Vilket håll pekar vi?
norr borde vi vara typ här kanske. Dock känns det inte så stort, eller? Det här känns som en ganska stor väg. Kan man se om det står Karl X bla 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 bla. Alternativt att vi kollar här. Klinterhus. Klinterhus, ja. Snyggt. Snabbt som jag vet inte vad. Tydligen är det här då motorvägen liksom. Där står det ju gatunamnet till och med. Karl den 12:s. Okej, så att vi är ju där. För då kollar vi på det här huset. Så är vi ju liksom, ja men, precis förbi det. Nu försöker jag, nu lägger jag ner mycket mer tid för att jag är nojig att de ska vara ännu mer fel. Men okej, snabb runda blev det. Jag vill se lasarettet dock. Hur ser Ystad lasarett ut? Jag har alltid velat åka till Ystads lasarett. Så Ystad, det känns som, hur många är det som bor i Ystad? I det här lasarettet? Sjukhusområdet, Ystad. Här är vi. Wow. Hur många är det som bor i Ystad? Alltså, vad har Ystad för population? Finns det något så här? Finns det ett sätt att se hur det är just idag? För jag vet att det finns så här. Ja, 2018 bodde så här många i Stockholm. Men det finns, jag menar, hur mycket data finns det för just nu? Denna sekund. Skriv i kommentaren om ni vet. Vi gissar. Ja, det var mycket bättre. Men fortfarande inte helt. Men, jag ska inte vara sån. Jag tycker ändå att det där är mycket bättre. Vi går vidare. Den kan till och med få en liten tumme upp. Sådär. Vi går vidare till nästa runda. Nu kör vi. Alrighty tidy. Det är blött idag. Det är det visserligen i verkligheten också. Så att jag känner mig precis som hemma. Det var det sjukaste. I morse, jag vaknade av åskan. Hur ofta händer det? Den slog ner kanske, jag skulle säga kanske 50 meter bort. Kanske 100. Den slog ner, alltså verkligen precis. För jag har en app där det står var den slog ner. Och jävlar, vilken smäll. Det kan man lugnt säga. Jag trodde ju att det var byggarbetare. Eller alltså någonting som tappades. Men det var åskan. Och skål för det. På tal om det har vi Skottegatan. Tänker skott, explosion, skott, bang. Ska, oh, jag hittar på en gång. Skottegatan, titta. Snyggt. Och vi är, var är vi någonstans? Är vi på, vi är ju inte på Skottegatan. Var det här Skottegatan? Nej, det där är Palme någonting gatan. Okej, okay, så vi är på Gustavgatan. Right. Så om vi går tillbaka till start. Oh, vi är ju typ där. Eller hur? Så är det. Titta. Vi kollar. Om man kollar. Vänta. Vi ska ju se här såklart med husen också. Kollar man. Vi är kanske lite längre fram där. Om det inte är fel placerat då igen. Kollar man här. Här har vi ju en liten. Ja men en gågata. Gångväg. Vad säger man? Där är den. Så jag tror att vi är lite framför den. För det är vi ju i Street View också. Okej. Okay, vi gissar. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag vet inte vad jag ska säga. 43 meter. Det här, alltså för folk som är nya, som kommer från Ystad. Det här är liksom unheard of. Nej, det är inte unheard of. Men oftast får jag ju 5000 varje runda. Så att två gånger har fått under 5000. Sjukast jag var med om. Du var ju här då. Men det, jag fattar inte. Okej, igen. Jag ska öppna igen för att jag tycker att det är konstigt. Är det den här som är den där? Eller jag fattar inte. Det är så konstigt. För här är det ju liksom en skylt. Ja, det kanske var, jag vet inte. Kanske var jag som var dum. Jag tänkte att det där huset var det där. Men det var lite längre ner. Ja, sånt i livet. Hade vi åkt fram. Det hade varit smart faktiskt. För att där ser vi ju ett rakt hus. Det hade kunnat hjälpa faktiskt. Det var dumt, det var dumt. Vad säger ni? Ska vi gå vidare till nästa runda eller ska vi bara ge upp? Nej, jag skojar. Vi går vidare till nästa runda. Wow. Det känns som att typ alla de här runderna har varit lite misty. Eller? Är det mycket? Jaha, i och för sig. Vad heter mist på engelska? Eller på svenska menar jag. Dimma. Var kommer dimma ifrån? Är jag dum i huvudet om jag säger så? Dimma inom att luften med små vatten och bla bla bla. Mellan bla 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 bla. Var uppstår dimma? Var? Dimma bildas då vattenångan i luften bla bla bla. Var är det högre chans för? Vid kusten. Det var det jag ville åt. Det var det enda jag ville veta om. Det är vanligt vid kusten att det finns dimma. Alltså det är logiskt, men jag ville bara ha liksom i text. Vi har ju en del dimma i Stockholm också. Så att jag tänker Malmövägen. Malmövägen alltså det här. Titta här. 14 053. Och vi har kört 4 runder. Jag skulle säga så här. En av runderna var obvious fel. Den andra kan jag gå med på. Den hade jag också fått fel. Eller den hade jag sagt var fel om jag körde något annat. Men okej, okay. Malmövägen kan jag tänka mig är ganska lätt att hitta. Eller? Känns som en större väg. Ja,
Det är den här. Jävlar, det var en stor väg. Nästa fråga är vad det här är för väg. Borde inte vara jättesvårt att hitta. Jag ser Gustavsgatan. Gustavsgatan. Det var dubbelkollat. Jag är inte helt ute och cyklar. Det är jag inte. Okej, tillbaks till start. Då är vi precis framför. Eller är vi bakom? Nej, vi är framför. Vi är framför. Yes. Vi är där skulle jag säga. Ja. Yeah. Ja, ja, det är logiskt, det är logiskt, det är logiskt. Vi går tillbaks en gång till start. Och så gissar vi. Jag tror att det är, vi gör bara så, vi gissar. Där, 8 meter, 5000 poäng. Så vad är det här för, vad använder de för system? Ah, ja, skitsamma, jag ska inte. Vi fick 5000 så jag ska inte klaga alls. Vi går vidare till nästa runda, vi går vidare till nästa runda. Sista rundan. Ja. Jag blir så jävla besviken. Det här är ju någon, det är inte Google Maps som har tagit det här. Det här är Amir som har tagit. Kolla här, trycker jag här, då hamnar jag liksom i mitten på en brygga. Så trycker jag här, då är jag plötsligt på en helt annan plats. Vad är, alltså, jag älskar att han blurrade ut dem här, men inte på den andra. Okej, okay, så att vi är på stranden. Alltså grejen är, det här är ju en karta som någon har liksom tagit ut de här platserna. Så det är inte så att de bara tagit Ystad och så bara random i Ystad. Det här är ju platser som har blivit utvalda. Varför väljer man en sån här? Det kan ju vara var som helst. Typ här kanske. Alltså dock, det skulle faktiskt kunna vara här. Och vi är vid den första. Så vi är ju här. Och nu, nu kommer jag bli jävligt arg. När man lägger upp sån här photospheres, då brukar GPSen vara helt off och typ säga, men det är ju Ystad badplats. Det är inte här. Jag kommer bli så jävla arg om det är så. Nu trycker vi. Är vi här? Nej. Vi är ju i mitt mellan två, den första och den andra. 100 meter ifrån. Okej, okay, ja. Okej, okay. Summary. Jag är inte glad. Inte glad, inte glad, inte glad. Med det säger jag tack för idag. För att jag tror inte jag kommer få bättre än 22. Om alla andra bilder är så här också. Nej, jag skojar. Men tack för att ni har sett den här videon. Jag hoppas ni gillar den om ni gjorde den. Och om ni vill se en ny sån här video när jag testar på Ystad än en gång och kanske får 25 000. Skriv det i kommentarerna. Ha det bra. Hej då.